När Jesus talade om himlen, om Gud och om trons liv, då använde han ofta bilder. Han sa, se på herden. Så som herden tar hand om, försvarar, sköter om och söker efter sina får. Sådan är Guds omsorg om människan. Se på ängens blommor. Se så självklara och stolta de står och vajar i vinden. Se på himlens fåglar. Så bekymmerslöst de glider fram över himlen. Om nu Gud har gjort blommorna, ängarna och fåglarna så vackra, hur viktig och värdefull är då inte människan? Så gör det inte så mycket bekymmer, säger Jesus. Bekymra dig inte om sånt som inte är så viktigt som livet och livets gåva.